Hej allesammans och välkomna tillbaka till min sminkcollection. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata lite om min sminkförvaring och allt mitt smink. Som ni ser så ser det här ganska väldigt, väldigt mycket annorlunda ut än senast ni såg min sminkkollektion. Och det beror helt enkelt på att jag och Fredrik har flyttat ifrån Kalmar och flyttat till Göteborg. Och vi bor numera i en tvåa. Så jag har helt enkelt slopat hela grejen med ett sminkbord och skaffat mig en ny sminkförvaring. Den här sminkförvaringen är ifrån Ikea, det är två stycken Hemnes-skåp med glasdörrar. Jag kommer prata lite om vart grejerna är ifrån sen. Men de här akrylboxarna är från Muji, det är en grytgrej ifrån Ikea. Alla dessa korgar är från Ikea och lite sådär. Men jag kommer prata mer om dem as we go. Glömmer jag någonting så skriv bara det ner i kommentarsfältet så lovar jag att svara direkt. Oavsett så hoppas att ni är taggade på lite sminkkollektion. Jag kommer börja den vänstra hutchen eller den vänstra skåpet och sen kör vi helt enkelt igång. Glöm inte bort att jättegärna stötta kanalen genom att lämna en liten kommentar under videon eller innan du går härifrån. Men nu hoppar vi in. Vi börjar med den översta hyllan och på den här översta hyllan så har jag mina läppstift i bulletform och lite annat i den här. Båda dessa två acryl organizers är från Wish, de var inte jättebilliga, jag har haft dem ganska länge. Jag tror att de kostar ungefär 350 eller 400 styck. Så de här två är från det, det finns också lite förvaring här uppe men skåpet är, alltså de går perfekt in där. Läppstift är en blandning mellan Snivin Cosmetics, Essence, Maybelline, NYX, Body Shop. De är från Wet n Wild, jag har Kix Beauty. Och massor från Kix Beauty, de här är goals, alltså gud de är så fina. Jag har Revlon, Rimmel, H&M Beauty, sjukt bra formula. Jag har också alla mina Revolution och lite Body Shop här i mitten. På den här sidan har jag lite dyrare läppstift eller lite mer high-end. Jag har Clinique här. Jag har mina Linda Hallberg läppstift. Alla läppstift sitter inte riktigt där de ska. En del ligger i mina handväskor och framme och du vet, på databordet allt möjligt. Smashbox, vi har massa MAC. Här nere har vi lite By Terry. Det här är liquid lipstick men de passar inte i mina nästa förvaringar som ni kommer se. Sedan är det också lite Jane Airedale, Illa Maska, mina favoriter ifrån färg, så himla bra. Så att jag har en ganska bra blandning, här är också lite Estée Lauder och mina Jeffree Star Cosmetics färgglada så här. Här uppe har jag också två lite mer osmidiga paletter, det är Blue Blood ifrån Jeffree Star och The Vault ifrån Jaclyn Hill. Och det är egentligen inte för att jag tycker mer om dem än mina andra paletter, men när ni ser hur jag förvarar mina paletter så ser ni att de kommer vara lite svåra att få plats där nere. Sen har jag också en liten sån här som tanken är, den lyser upp som ni ser, och tanken är att den ska synas i bakgrunden av mina videor, men jag har inte riktigt... Jag har inte lyckats twerka min bakgrund riktigt än så att det blir bra. Men det här är alltså första hyllan. Vi hoppar ner en sväng. Nästa hylla här är alla mina liquid lipstick. Det är lite glans, det är lite läpp... Allt möjligt egentligen. De här är väldigt, väldigt blandade. De här behöver få sig verkligen en omgång och rensas ut. Och jag har två stycken stora necessärer fortfarande med läppprodukter som jag inte plockat upp, och jag funderar på att ge bort dem utan att kika i dem för att jag inte ska plocka upp mer. Men jag har alla mina Wet n Wild här borta. De är ganska många, jag vet inte om ni ser så kanske. Här är alla mina Wet n Wild. Jag har en jättemånga av de här från The Body Shop. Super super bra. Det är några av mina favoriter. Jag ska vända dem också så man ser färgerna mer. Jag har allting här ifrån Sephora Collection, Anastasia Beverly Hills, Sleek, Viva La Diva Makeup Store, mer Viva La Diva. Jag har alla mina NARM Cosmetics som är min absoluta favorit liquid lip formula. Sedan har jag alla mina Lia Hanna Cosmetics liquid lipsticks, så himla bra och superhärliga på läpparna. Amazing. Jag har ju också en kod hos Lia Hanna Cosmetics med Margareta Gras med två A då. 15, då är det 15%, och det är ingen affiliate kod, men den finns. Sedan är det lite Ofra, den har inte jag testat ens än. En del av de här har jag faktiskt inte testat, men jag har försökt att plocka upp lite nytt här i alla fall. Sedan har jag Milani, Smashbox, Lancome, allt möjligt, Jordana, L'Oreal, NYX. Här har jag lite mer läppglans, jag har NYX, jag har min favorit från Linda Hallberg, ni vet, med oljan. Jag har
den här guldiga från Too Faced som är så snygg. Jag har lite Kicks, jag har Therese Lindgrens In The Beauty. Sedan har jag också två stycken som inte får plats i några av mina organizers. Det är Gloss Bomb och ett Liquid Lip ifrån Fenty. Som jag dock använder väldigt, väldigt mycket och ofta. Så de får ändå stå längst fram. Sedan har jag också en sån här liten organizer med mer crayons och pennor och lite mer sånt. Jag har också lite mer läpppennor. Men de har faktiskt fått gå bakom här just nu så jag tar inte fram dem. Här har jag i alla fall alla mina de här Buxom, lippe eller Pillow Pout, svinbra. Jag har lite Colourpop lippisticks, jag har lite crayons från Isadora och mycket annat. Super, super gött. Så jag är ganska sett på läppprodukter som ni förstår, men... What do you say? Amazing. Sedan har jag ju då ögonskuggspaletter givetvis och jag är sjukt, sjukt taggad på detta. Jag har två fulla hyllor, jag behöver göra om det lite men det känns ändå bra. Jag har försökt att sortera upp det lite efter brand men det kanske inte riktigt har hållit eftersom jag inte hunnit, jag har plockat upp dem, jag har inte hunnit leka så mycket med själva placeringen. Men här längst in så har jag mina Morphe-paletter eftersom de är stora. Det är James Charles, Dare to Create, Jaclyn Hill. Sen har jag två stycken i den här gamla förpackningen. Det är 35B och... Jag kommer inte ihåg. Sedan är det... Glam Bronze, och gud, Bronze Goals. Sedan har jag den nya Pride-paletten. Jag har deras två små... paletter från julas, jag har alla mina UVS Blaze paletter, jag har 4, 5, 6, 7. Jag har min Jolie Beauty glitter palett, Certifies, Tropical Wonders, jag har min Slush palett, superfin. Jag har också lite Blush Tribe här, Paulina Aspjungs collab och deras Hasina 2. Sen har jag lite Urban Decay, bland annat deras Heavy Metals. Sedan har jag också den här som är relativt ny när jag sett på kanalen tidigare, Naked Reloaded. Sedan har jag också Electric som gömmer sig. Sedan har jag en ganska lång radda utav Makeup Revolution. Jag har massa olika. Där är Sparkling on the Dance Floor. Jag har Softest Nails 2 collabs. Jag har Makeup by Tammy's 2 collabs. Den här är så himla fin, jag måste visa den. Den har jag nog inte visat på kanalen än tror jag. Eller kanske en gång. Superfin. Verkligen. Så de står bredvid varandra. Sedan har jag såklart min Revolution Pro. Den här har jag pratat om countless times. Sedan har jag lite fler Makeup Revolutions där. Sedan har jag mina två Illa Maska paletter. Så himla fina. Det är Experimental och... jag kommer inte ihåg vad de heter. Sedan har jag fyra stycken från Makeup Addiction. De är svinbra. Önskar att de släppte fler i det här formatet. Två från Zoeva, fyra stycken från W7. Jag skulle vilja köpa alla dessa för att ha och jämföra mer åt er. Jag har en Pro palett från Ofra, jag har en till Ofra. Jag har två stycken Jeffree Star. Jag har några stycken Viva La Diva, det är Glitter, Metallic och Color Bomb. Sedan har jag en från Nivin Cosmetics. Sedan har jag alla Anastasia Beverly Hills paletterna som de har släppt sedan... Modern Renaissance är den första av de här eller? Ja, alla sedan Modern Renaissance. Sedan har jag också ställt de här på insidan. Det här är alla mina teknikpaletter. De här ska egentligen inte stå här men de har legat framme för jag håller på att göra en video med alla dessa paletter. Så det kommer, men det kommer ta en liten sväng att göra. Sedan har jag min stora EYN från Beauty Bay som jag inte tror ni ser och sen en Too Faced palett. Så det är alltså våning nummer ett. Vi hoppar ner ett steg. Okej, så då har vi hoppat ner ett steg då. Här i hörnet har jag två stycken Smashbox, en Lime Cream palett. Den här har jag ju pratat om massor, att den är så himla fin. Det är deras Venus XL2. Jag har massa Nyx här sen. Julpaletter, deras nya färgglada. Jag har lite gamla Avant Pops. Jag har några av deras fyrkantiga, den färgglada. Jag tror att jag har en röd, ja precis. Sedan har jag dessa två små ju, Ultimate Edits, super super nice. Jag har lite fler paletter här från Nyx. Sen har jag en liten MAC-palett här. Lite Colourpop. Det är två här och då betyder det att det saknas fyra stycken. Men jag har plockat upp allt smink nu och jag vet inte vart de fyra har tagit vägen. Jag tror att en av dem kan ligga i mitt kit. Men jag vet inte var de andra är. Så de är på vift. Nightlife ifrån Sigma. Jag har två stycken mindre paletter ifrån Beauty Bay då, EYN, som jag pratar om som ni inte riktigt såg där uppe. Jag har en By Terry palett. Jag har två stycken Makeup Store. Lime Crime borde ju stå över den andra Lime Crime. Men det är det här jag menar, att
Jag har ju satt upp det och försökt att lägga det vid rätt liksom. Sen har jag alla mina Linda Hallberg Cosmetics, Metallic Mysteries, Enchanted Secrets, Metallic Mysteries 2, alla i den storleken, Spectral Palette som är den nyaste, och Infinity Palette. Jag har också Infinity Deep, men den vet jag ligger i mitt kit just nu. Sedan har jag en Models Own, jag har en Maybelline, Chanexos collab med BH Cosmetics som är riktigt nice, Pixie Sleek paletter, Jane Airedale, jag har Smashbox, den var lite svårt att trycka in i hörnet eftersom de är så små. Sedan har jag Nippen Fab, jag har en liten ifrån Huda Beauty, jag har en stor ifrån Kiko, jag har två stycken små Natasha Denona här, knon. Jag har en från Essence, tre stycken ifrån Kix Beauty, Wet n Wild och en 5-kod ifrån Ingelott. Sedan om jag fortsätter snurra på den här lite, ni kommer inte se hela vägen in i hörnet den här gången heller. I'm sorry about this, men jag kan inte vinkla på något annat sätt. Men jag har lite Makeup Geek, jag har de två nya paletterna ifrån Body Shop. De här är jag taggade på att göra en video åt er, jag tycker om de här riktigt riktigt mycket. Så gillar man de här relativt kalla, neutrala skuggorna så skulle ni älska denna. Sedan har jag Kylie Cosmetics, jag har lite tomma Z-paletter, eller det är Z-paletter, de är inte tomma, men det är blandat med Makeup Geek, Freedom, Makeup Revolution och liknande. Jag har flera stycken såna här gula, det är flera här inne, från färg. Och sedan har jag mina stora paletter ifrån färg inne i hörnet. Så det är alla mina paletter med undantag för de 20 någonting ish som ligger i mitt kit. Och kanske 4-5 på vift i lägenheten och några till som står på redo att filmas videor med. Så det är paletterna, nu hoppar vi ner. Okej, om man kan någonting om lösögonfransar, så tror jag att man ser vilka mina favoriter är. Inne i hörnet, hela den här bibban förutom den här som står längst ut, är Feline Lashes i blandade styler, älskar dem. Best ever. Det här är Pures senaste, eller som jag köpte senaste in, det är deras i stylen Trendsetter. Svin, för ni använder det i min förberedelse inför midsummer. Och idag är det, när jag spelar in det här, dagen innan midsommar, så jag ska använda de här imorgon faktiskt. Sedan har jag mina absoluta favoriter ifrån Lia Hanna Cosmetics. De har precis släppt nya, eller på lördag då, alltså i övermorgon i inspelande stund, det är efter att ni, eller det är innan ni har sett den här videon, så har de äntligen gjort en restock. Så jag ska köpa flera såna här i helgen, för de här paren är slut. Jag har lite Lish Lash och lite annat som kommer i de här kartongkartongerna. Och i den här lådan så har jag massa Depend här som ni ser. Absolut fantastiska fransar, det är bara att jag ofta tycker att de är inte så dramatiska som jag velat. Men det här är bland annat ett av deras nya som heter Carolina. Och de är så himla fina. Så att jag är supertaggad på att testa några av deras nya styles liksom. Men bästa dagsfransarna, de här har jag bara i mitt kit just nu, så himla bra. Sedan har jag lite allt möjligt här i, House of Lashes, Swede Lashes, blandade, jag har lite Norm Cosmetics, jag har, ja, med lite blandade fransar liksom. På samma hylla lite längre bort så har jag, vi ska se om ni ser in, jag tror det. Här har jag lite blandat, det här skulle jag egentligen ha velat ha på en liten högre hylla, för att jag har det här. Det här är grejer jag använder väldigt väldigt ofta, men jag ville att paletterna skulle synas igenom. Om jag stänger glasdörrarna så vill jag att paletterna då ska synas igenom som bakgrund. Så därför så vill jag ha den på den nivån som jag önskar. Men vi får se lite hur jag gör med det här. Eventuellt så kommer jag plocka ut det här och lägga på den lilla ytan, eller vad man ska säga, där jag faktiskt sminkar mig då. Jag ska visa er snabbt hur det ser ut sen i slutet. Men här nere har jag då alla kajaler, pennor, liquid liners, ögonbrynsgrejer, hela den där är ögonbrynsgrejer. Jag har brynprodukter, ögonskuggsbaser, lite krämskuggor, eller ganska många faktiskt. Och de blir väldigt bra så här ändå. Och nej men alltså det går bra, jag vet vad jag har de här. De flesta eyeliner jag använder är de som är mest där i, och det är Linda Hallberg Cosmetics. Och sedan är det liquid liners, och då vet jag vad jag ska ha. Så att oftast så känns det helt okej okay att leta i de här. Bryngrejerna är bra att de är längst fram, för de använder jag ju varje dag så. Så det känns bra, jag har ju fler ögonskuggsbaser och sånt där givetvis. Jag använder ju bland annat P. Louise väldigt väldigt ofta. Och det, de ligger framme på sminkbordet bakom mig. Istället för här i, för de använder jag i stort sett varje gång. Och det här lilla rosa kuvertet som ni ser här, där är alla färger ifrån P. Louise. Så att man
kan använda vad man känner för. Sista hyllan kommer jag inte gå ner någonting på, men jag visar det lite snabbt. Här är alla oanvända hudvårdsprodukter jag äger, och det är galet. Jag ska rensa ut lite här och ge i en giveaway till er, men det får bli lite senare, för jag är lite sugen på att starta upp en full declutter på alla kategorier. Skulle ni vara sugna på det, så se till, för att jag är all about att göra en full declutter. Kanske, alltså jag skulle kunna hålla på hela sommaren. Och i de här kartongerna här bredvid så är de två under mina nagellack och nagelgrejer. Och här uppe är det bland annat mer oanvänd hudvård och alla mina sheet masks. Så, det är så det ser ut i den första. Nu hoppar vi över till skåp nummer 2. Okej, då är vi på skåp nummer 2. Det är längst upp igen. Längst in mot väggen har jag mitt makeupartist-certifikat från makeup-studion. I den här lilla akryl-organisern, så här vill jag egentligen inte ha det. Jag tycker det är onödigt mycket plats. Men det fick vara så länge. Här i har jag mini-quads. Den här från Indie Beauty bland annat, som ni har sett ganska mycket om ni följer mig på Instagram. Jag har alla mina, nej men gud, alla mina Body Shop quads. Jag har pigment, jag har lösskuggor från Emit Makeup, jag har lite Wet n Wild. Längst upp har jag mitt Daisy Awards inbjudan, oh my god. Och ja, så ser det ut. Jag ska zooma ner lite, för jag ska flytta ner de här korgarna lite, så att ni ser vad som faktiskt är i dem. Okej, så i den första korgen då på översta hyllan är mina highlighters. Och jag har två stycken med highlighters, jag vet att det är galet, men I love that shit. It's amazing. Så det ser ut så här. Jag har en blandning mellan Fenty Beauty, MAC, Becca, jag har Kix Beauty, jag har Ofra, jag har Mary Luminizer från The Balm, jag har Amrisi Highlighter från Anastasia, jag har Smashbox, Marc Jacobs, massa, Nyx, allt möjligt. De här från MAC är ju helt fantastiska. Nu ska vi se, Hyper Real Glow. Jag har båda dem, för att det finns kanske fler nu. Jag har lite paletter från Revolution Pro. Jag har allt möjligt i de här egentligen. Och det är alltså den första med highlighters. Sedan har jag då nummer 2 med highlighters. Och där i har jag längst bakifrån, jag har Kix Beauty, jag har H&M, jag har Illa Maskan helt hög, jag har Ofra igen, Kix, Pixie, Wet n Wild, jag har Kix Beauty, Anastasia, jag har de här från Wet n Wild, jag har Ofra igen, jag har alla paletterna ifrån Sleek. Jag har massor utav highlighters, så jag vet att det är helt galet, but I love it. Och jag vet, alltså en del tycker säkert att de här ser röriga ut, men det här är precis lagom organiserat för min smak. På den här hyllan som ni ser har jag också allting i korgar. Sen kommer korgen igen, en våning ner. Och här är det egentligen ganska logiskt. Det är primers, två för foundation. Sedan kommer det puder. Och sen är det concealer och puder. Och sen är det spray. Så att det kommer lite halvlogiskt i alla fall. Men det första är alltså primers. Den är lite rörig. För att många primers kommer i tuber. Och de är väldigt, väldigt svåra att hålla upprätt. Så att det ligger ganska många lager här med tuber, och så har jag lagt över lite sånt här. Det här är ju min nyaste primer, det är NYX Bare With Me. Jag har massa härliga primers här i. Jag har NYX, jag har Maybelline, jag har Too Faced, jag har Pixie, jag har Ordinary, jag har Illa Maska, jag har massor. Sen har jag massa saker i eller i flaskor givetvis, Innika bland annat. Nu ska vi se, jag har Physicians Formula, Marc Jacobs, Becca, jag har Strobe Cream från MAC. Jag har massor utav olika primers. Och jag tycker att jag försöker att använda dem rullande hela tiden, så att det inte är någonting som inte får användning för. Men det behöver absolut en rensning. Den här har jag verkligen tyckt om på senaste. Det är Physicians Formula Rose All Day Oil Free Serum. Sedan är den här väldigt poppis ju. Det är NYX Do Me Up. Super nice. Så att jag har ganska mycket primers och I love it. De flesta är long wearing eller återfuktande eller båda. Pack nummer 2 på den här hyllan är mina drugstore, alltså lite billigare, lite mer budget foundations. Och det här räcker inte riktigt, så att några har fått flytta över hit, men jag ska visa er sen. Den här är ganska organiserad för att ni kommer se att den är proppfull. Och det är helt enkelt så att alla går nästan att ställa upp för att för att det är så många liksom. Jag har allting här ifrån Lumene, Body Shop, Maybelline, L'Oreal, Morphe, Revolution, Isadora, LA Girl, Ordinary,
Isadora, vad har jag mer då? Jag har massor utav olika. Och jag tänker att om ni vill se exakt vad som är i de här, skriv att ni vill ha en rensning i kommentarsfältet. Då kommer jag ju plocka fram alla i en kategori och rensa. Men det här är ganska sjuk liksom samling. Men jag gillar verkligen smink, som ni kanske förstår. I nästa då är inte lika smidigt organiserad, för att de faller hela tiden. Men det här är också foundation, så vanligtvis så brukar de stå upp då, men de har en tendens att falla. Och här i har jag alla mina high-end foundations och mina Body Shop foundations. Eftersom jag jobbar på Body Shop så använder jag deras smink väldigt, väldigt mycket. Och därför ligger de på smidigaste sätt att jag får tag i dem. Men här i har jag allting ifrån, nu ska vi se. Om jag sänker lite. Så här kanske. Men i den här som ni ser har jag allting från By Terry, Makeup Store, Laura Mercier, Marc Jacobs, Lancome, MAC, Giorgio Armani, jag har Estee Lauder. Jag har massa härliga grejer i den här som jag verkligen tycker är kul. Så vill ni se något speciellt får ni givetvis skriva det också. Sedan har vi en hylla som är lite lättare att visa er, och det är för att det är uppstakat på lite annorlunda. Jag vill göra någonting annat med mina parfymer så småningom, men just nu så får de stå lite intryckt. Jag har ganska mycket parfymer, eller väldigt mycket säkert för vem som helst, men jag har sett Beauty Guru som har hela skåpet bara parfymer. Men vill ni se en parfymkollektion så får ni också säga till, det gör jag också jättegärna. Jag älskar parfymer. Just nu använder jag väldigt mycket Body Shop parfymer, obviously, eftersom jag jobbar där, men I love them all. Här i har jag i alla fall glitter. Jag har från mycket glitter ifrån märket Glitter Nisti, som är ett finskt glittermärke. Jag har också mycket sedan mina, det här är några av mina äldsta sminkprodukter, men eftersom det är glitter så blir de inte dåliga. Det är massor av glitter ifrån en makeup store. Jag har också några ifrån Body Shop som vi har fått i adventskalendrarna. Jag har lite glitter glue. Jag har några glitter ifrån Illa Maska och liknande, men det är glitter liksom. Sedan har jag också ännu fler glitter, och det är mest NYX. Alla dessa små burkar är ifrån NYX. Och sedan är det också lite ifrån boxar, det är lite från H&M Beauty, mer glitter glue, och så har jag mina tre ifrån Fairy Collection. Sedan i den här så hoppar vi över lite till krämskuggor. Jag har från Essence, Pixie och Models Own i den första lådan. De här ifrån Essence kostar typ ingenting och är gudarnas gåva till mänskligheten. Här ser jag också, här står min NYX Glow Oil. Och så har jag ett puff där bak med glitter till kroppen. De får stå uppe på för det finns ingen bra förvaring för det. Sedan på nästa så har jag alla mina glitter eyeliners och några andra liners här ifrån Sleek. Jag har mina fyra, jag tror att jag har fem ifrån Urban Decay. En är nog på vift. Jag har en blå-ish. Sen här makeup store, jag har lite andra makeup store, H&M Beauty, Kiko. Och lite så, glitter liksom, älskar dem. Sedan har jag en här med mina Stila. Det är deras Glitter and Glow och Metallic och Glow. Sen har jag också några såna här. Det är två stycken som är på vift för att jag har lånat ut dem faktiskt till en vän. Men det här är Kix Beauty och de här är så fina. Oh my god. Beautiful. Perfekt nu på sommaren hörni, när man är rädd att det ska, du vet, man ska svettas mycket och så. Sedan har jag lite fler glittergrejer här från Viva La Diva och Revolution. Sedan här har jag idag faktiskt stoppat i lite SFX-grejer. Jag har också lagt min palett här nere lite som ni kommer se. Men det här är påfyllningar till de färgerna jag använder allra mest. Och, eller som har börjat ta slut liksom. Och, ja, vad ska man säga? Alltså jag älskar vattenfärgerna ifrån Grimmas. Och sedan har jag ett cream color wheel ifrån Crayolan som också är riktigt bra, som börjar ta slut faktiskt. Så de har jag där för att jag ska göra lite SFX imorgon, tänkte jag. Nej, inte imorgon, på lördag. Sedan har jag lite glitter quads, och det är Pixie by Petra. Den här har jag använt 1000 gånger, ni älskar den, jag älskar den. Sen har jag två stycken ifrån Pixie, tänkte jag säga, från NYX. Här uppe har jag alla mina Anastasia Beverly Hills glow kits. Och det är Ultimate Glow Dream, Nicole Guerrero. Det är, nu ska vi se, vad fan heter den här då? Gud, Gleam, gud att jag glömde det, det här är min absoluta favorit. Det är Gleam och sen är det Sundipped, That Glow, Sugar, Moonchild, Aurora. Och de har sin egen lilla speciella plats i min kollektion för att det är så jävla grymma highlighters. Jag älskar dem, jag använder dem alldeles för lite. Så nu är målet att jag verkligen ska använda dem mer. Så det var den här hyllan. Som sagt, vill ni se en parfymkollektion, lova att lämna en kommentar om det, för det gör jag gärna. Om man har
droppa ner lite så har jag en och en halv sån här med puder och en halv med concealer. De här är lite röriga för att jag har lite fler puder än vad jag önskar. Och jag, det är en sån här grej som jag faktiskt skulle kunna rensa ut ganska mycket, för puder är bara puder liksom. Jag kan börja med att ta bort de här som ligger på toppen så att vi ser lite mer överblickande. Jag har allting ifrån lösa puder till pressade. Och i den här så är det Laura Mercier's nya Glow. Det är Vichy, det är By Terry, Born This Way Too Faced, det är RCMA, det är MAC, Bare Minerals, Makeup Store, NYX, det här är Revolution. Jag har massa blandade här från NYX, MAC, Milani, Emite Makeup, Kiko. Jag har lite Maybelline, jag har Makeup Store, Morphe, Kiko igen. Och de som jag plockade upp där då, som jag faktiskt har använt ganska mycket på senaste, det är de här sist som är här uppe. Det är Fenty Beautys Blotting Powder, min Rimmel som snart är död, Max Fix Plus, Sandstones puder är så jäkla bra, Tetsy Petsys In The Beauty, hennes Loose Powder, Drama! Som ni ser är det inte mycket kvar i mitt, utan det är snart slut. Och sedan är det Kevin & Quans Neo Setting Powder som jag älskar. I nästa då så har jag lite fler puder. Lite fler puder, ganska många fler puder. Och alla mina concealers. Och pudermässigt så är det ungefär samma märken, det är bara lite fler olika från dem. Och alla mina concealers. Och concealers pratar jag om väldigt mycket, jag brukar byta om mig väldigt mycket. Men jag har allting ifrån Revolution, Too Faced, Born This Way. Är det Body Shopper, Minerals, Maybelline, MAC, L'Oreal, Fenty Beauty. Den här från Essence är grym. Den kommer i en kommande video där jag dupar den lite. Eller rättare sagt att den är en dup. Men min senaste favorit är ju Giorgio Armani's som jag använde i min midsommar look video. Så där har jag där. Och den sista som jag också skäms lite över, för att jag kommer aldrig i hela friden göra slut på allting innan det blir dåligt. Och det är setting sprays. Så setting sprays är numera blomma. Om man kommer till mig och kommer kaffe, eller kommer med kaffe, då får man en setting spray med sig hem. Bara så ni vet så är det den nya regeln. Här har jag allting ifrån MAC, Body Shop, Smashbox, Makeup Store, Mario Badescu, Too Faced, Cover FX. Jag har massa. Den här är ju riktigt bra från Origins. Jag har så många setting sprays. Den här är snart slut från Linda Hallberg Cosmetics. Det är min ride or die just nu. Jag har så många, I love them, men det är lite skämmigt över hur mycket setting sprays en person kan ha. Men nu är det som det är. Och så får det vara när det inte blev som det skulle. Wow, vad mycket vi har pratat om. Men givetvis är vi inte färdiga, utan vi snurrar ner ytterligare en hektar. Okej, den sista sån här med, eller sista hyllplanet med korgarna, ska vi se här så jag kan dra ut dem. Det är bronzer, är den första, och som ni ser är den här redan överfull. Och jag har ingen mer plats för att bygga ut, så att nu är det verkligen en in, en ut, annars får du inte komma in i min kollektion. Jag har lite här, jag har flera stycken av de här från Body Shop, de är amazing. In The Beauty igen, Butter Bronzer är ju en favorit. Jag har Marc Jacobs, Morphe, den här från Lip & Fab, återigen från min midsommarvideo, så jävla bra, shit alltså. Jag har också Isadora, NYX, Too Faced, Milani, Kix Beauty, den här från Manasi 7 testade jag ju för DC Beauty inför DC Awards där jag var i juryn. Jag har The Balm, jag har Technic, jag har mer Body Shop, jag har Kiko, jag har vad heter det? Kevin & Quan, jag har H&M Beauty. Jag har massor utav bronzers och jag gillar verkligen bronzers, så att, men det här är helt galet. Inga fler bronzers. Och jag vet redan att när vi kommer till nästa så har jag redan massa nya, för där är nämligen nya produkter. Här i är också rouge, och det här förstår jag fortfarande inte hur det har blivit så här, för att jag hatar verkligen rouge, men det blir så här. Jag har Pixi, Isadora, Viva La Diva. Sleek har jag massor, Revolution, de här är ju fantastiska ifrån Anastasia Beverly Hills triorna alltså. You should buy that. Jag har massa grejer här i, rouge är så jävla tråkigt men samtidigt så jävla viktigt alltså. I love it. Men som sagt, vill ni se varenda liten produkt, lova och skriva det här nere och lämna en kommentar som sagt och säg att ni vill det, så fixar jag det åt er. Sedan har jag en sån här med ansiktspaletter.
kan man kalla det ansiktspaletter? Ja, men det kan man nog. Det är contour kits, det är rougepaletter, det är allt möjligt liksom. Jag har mina egna färgpaletter, en ligger på min bord. Jag har Smashbox Color Contour, vet ni att jag älskar. Jag har mina Hourglass paletter, en hel hög här, älskar. Jag har lite Anastasia Contour Kit, jag har lite Bare Minerals Glow Shotta Fräs, amazing, riktigt bra. Så att den här är en blandad mix med sånt som inte fick plats på sina respektive ställen liksom. Eller har flera, alltså till exempel rouge och bronzer till exempel. Så det här är där. Och här bredvid också har jag lagt den här som jag pratade om tidigare. Oj, nu åkte en färg av, men det här är alltså min Grimmas vattenfärg helt enkelt till My Face. Så ja, det är det som är på den hyllan helt enkelt. Det var den gula som saknades. Amazing! Rekommenderar alla som vill hålla på med lite roligt smink. Nu hoppar vi ner till den sista hyllan. Jag hade inget bra sätt att visa det här så jag tog av er ifrån stativet. Det här är den sista hyllan och allt som är på den här hyllan är nytt egentligen. Nya saker som jag inte har testat än, de är kategoriserade efter ansikte, ögon, läppar och... ja, vad det nu blir. Och sen här i den här lådan har jag allt SFX-smink som jag inte använder på en daglig liksom. Och där uppe har jag en korg med smink som min 5-åriga systerdotter får leka med när hon kommer på besök. Så det var alltså den sista hyllan. Pew! Nu får ni ursäkta stöket som heter här borta, där ligger min lille hund. Men jag tänkte också visa er liksom, vad ska man säga, vad som är framför de här skåpen. Och jag har en spegel där på väggen. Och det här är som en liten hylla då. Ni ser, jag har den nya Anastasia-paletten och lite sånt där. Idun ska jag snart spela in med och så. Och sen har jag givetvis min mirror. Och alla mina borstar. Och givetvis där är ena studielampan och den andra håller på att vara här nu då. Så här ser det alltså ut egentligen. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du är taggad på fler videor här på min kanal. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och lämna som sagt jättegärna en kommentar så stöttar du mig och min kanal. Tack så mycket, ha en jättebra dag. Vi hörs, bye.